Vi fortsätter med brottets subjektiva sida och har kommit fram till det som kallas ruslära. Och här ska jag försöka att inte stanna allt för länge och veckla in mig i för krångliga resonemang som jag egentligen inte kan så himla mycket mer om än det som jag säger här. Så att jag kommer också ge lite länktips på om ni vill få ökad förståelse för det här med rusläran. Tidigare i min grundkurs i straffrätt så har jag nämnt att huvudregeln enligt brottsbalkens första kapitel, andra paragraf, andra stycke är att om du begår en gärning under självförvållat rus, typiskt sett att du super ner dig själv eller knarkar ner dig själv, så ska detta inte påverka bedömningen av huruvida du har haft uppsåt eller inte till gärningen. Eller huruvida du har varit oaktsam också såklart. Men, så huvudregeln enligt lagen är alltså att det spelar ingen roll hur full du är. Om du har supit ner dig själv så spelar det ingen roll hur full du är. Du ska ändå bedömas vad gäller ditt uppsåt, ditt eventuella uppsåt, det ska bedömas med utgångspunkt i som om du vore nykter. Hade du gjort exakt samma sak när du var nykter, då har du också haft uppsåt till exakt samma sak nu när du var skitfull. Det är liksom den klassiska då rusläran enligt, eller om man säger så, ja precis, enligt huvudregeln i brottsbalkens första kapitel, andra paragraf, andra stycke. Det har på senare tid ska jag väl inte säga, för det är ju 10 år sedan nu. Men det har i alla fall utvecklats då en praxis i svensk rätt som säger att det här inte riktigt är 100% sant längre. HD, Högsta domstolen, kan ju genom sina prejudikat styra rättsutvecklingen. Har kanske historiskt sett inte tagit riktigt så stort ansvar för rättsutvecklingen som HD har gjort i andra länder. Motsvarigheten till HD har gjort i andra länder. Men det finns en tendens till att HD även i Sverige går in och styr rättsutvecklingen lite mer. Har jag förstått på de som förstår sig på mer såklart. Och innebörden av det här avgörandet från 2011, NJA 2011 sida 563. Ni kan klicka på det om ni har presentationsmaterialet, annars bara googlar ni på det här så får ni upp det. Innebörden är att man ska göra bedömningen, samma bedömning av uppsåtet till exempel. Samma bedömning ska göras om en person är nykter eller om personen är full. Vilket betyder att domstol måste, eller åklagare måste kunna liksom styrka uppsåtet i det berusade tillståndet. Man ska alltså inte som tidigare helt och hållet utgå från vad hade du gjort om du var nykter? Utan frågan ska faktiskt också vara enligt det här prejudicerande fallet då. Har du haft uppsåt i din berusning? Alltså har du, trots att du har varit så här jättefull eller narkotikapåverkad, ändå haft uppsåt? Det är det som åklagaren måste styrka. Så man kan säga att genom det här avgörandet så urvattnades lite grann, i alla fall om jag tolkar det här rätt. Här får ni jättegärna komma med kommentarer om det är så att det inte är rätt tolkat. Så har det här urvattnats ganska kraftigt och delvis då fått en helt annan innebörd. Det finns ju kvar det här och har säkert någon praktisk betydelse, även om det är då delvis förändrat genom avgörandet från 2011. Ja, som sagt var, jag nöjer mig, och det gör nog min kollega Martin också tror jag, med att ni kan resonera om det här på ett ganska teoretiskt plan. På det här sätt som jag har gjort nu ungefär. Att detta är huvudregeln enligt lagen, men att det genom den här prejudicerande domen då från 2011 har förändrats så att
Ja, men i praktiken kanske samma uppsåtsbedömning ska göras oberoende av gärningspersonens tillstånd. Vilket alltså i praktiken får betydelsen att du ska kunna styrka, åklagaren ska kunna lägga fram bevisning som styrker uppsåtet i det berusade tillståndet. Säg så. Det finns ett examensarbete som har berört det här som heter Ett nyktrare rättsläge, ligger länkat här i. Man kan väl googla på det annars också, där det finns mer information att läsa om det här.